fin musiker som är mest känd för sitt samarbete med att hjälpa andra musiker, men han har också gjort många fina egna låtar. Han heter kanadensare som Leonard Cohen. Han heter Daniel Lanois. Och den här sången översatte jag för många år sedan. Men man kan ju se med musik också med många av Leonards sånger och annat. Hur, när det är så oroliga tider som det vi lever i nu, hur sånger plötsligt blir belysta på ett annat sätt och får förnyad och kanske fördjupad innebörd. Budbäraren heter den här. Brevet kom med en budbärare. Jag läste tyst och fort. Du skrev att du var skadad, fängslad för någonting. Du kunde nästan nå till himlen, som låg där framför dig. Friheten som glider bort från oss, och allt slit som väntar mig. Och den röst som låter hårdast är den röst som saknar tro. Som en längtan